Jimmy Åkesson och jag har en idé om att alla som behöver hjälp ska få hjälp där de är. Men detta är ju bara bluff egentligen, det började med lite gruff. Och äntligen ska jag berätta vad det hela handlar om och vad det är jag svamlar om. En gång i sandlådan, jag var väl kanske 4 år, då kom en annan pojke fram och trampade på mina tår. Det var kanske inte meningen, men sedan vände han sig om och sa något som jag inte alls begrep. Jag tänkte, detta är nog inte bra. Det börjar likna en komplott mot vårat land. De kommer hit och bygger slott av våran sand. Detta måste någon göra något åt. Jag bryr mig inte om ifall han sa förlåt. Ska jag behöva lära mig ett annat språk för att veta om jag hamnat i ett bråk? Och de har inte samma fina färg som vi. Nej, han är mörk och konstig och fy och tvi. Detta är det största hotet som jag sett, säkert ända sedan andra världskriget. Då var jag ju visserligen inte född, men till sån logik så är jag inte nödd. Om jag håller på och tjatar länge nog, tror nog många att det måste finnas fog för den rädsla som har haft mig i sitt garn ända sedan jag var barn. Jag heter Jimmy Åkesson och jag har en idé om att allt som inte är svenskt ska jag slippa se.